Där, är det din bil? Nej. Okej då, grabbar! Men vad i helvete tar ni till? Jag har bara varit in och vänt. Det är stoppförbud här. Jag har hämtat ett par biljetter. Det kan ha tagit högst en minut. Jag gör bara mitt jobb. Det är stoppförbud här. Oss hedliga bilister ska ni på. Men få lite hyfs på ungdomen, det klarar ni inte. Det ska bli skönt att slippa det här jävla landet. Förbannade förmyndarmentalitet.